God förmiddag. Jag har varit uppe som igår där runt 7:15 och duschat. Jag har ätit frukost. Jag ska ner till stan ska gå ner till bussen cirka om en timme. Det ska faktiskt bli skönt. Jag vet inte om jag ska lägga mig ner här en liten stund. Jag hinner inte bädda upp. För då är det inte lönt att lägga sig. Så det är inte lönt med ett täcke heller. För här är kallt inne. Här är kallare inne. Jag ska kolla vädret också däremot. Antingen ska jag gå ner nu om en timme. Eller om jag ska gå ner. Vad blir det? 20:30. När den bussen, där går en buss 10 och en 11. Så en av de bussarna ska jag ta idag. Jag ska ju shoppa lite först. Jag kan inte lägga mig ner. Jag måste fixa med pengar. Oh my god. Det ska jag göra nu. Så. Jag fixat med mina pengar. Jag är skitnöjd. Nu ska jag gå in på toa och hänga upp min handduk. Yay! Så inte den ligger här hela dagen. Min klocka är färdigladdad. Den vibrerade till som F här på bordet. Jag vet inte vad som hände. Jag studsade till, ska jag säga. Ja. Men pengarna är färdiga. Jag har lagt till extra pengar från maten. Och sen kollar jag. Och jag har matpengar utöver. Jag förstår inte. Jag gör det inte. Jag måste nästan göra mitt konto cleant. Sen när jag kommer hem. Föra över matpengarna. Föra över de matpengar som är över fram till den 20:e. Som jag får lov att använda, så att säga. Och sen se vad som är utöver det. Jag vet inte riktigt var jag ska lägga de pengarna någonstans. Jag har ju inget tomt konto någonstans jag kan lägga dem på. Så liksom. Jag vill ha matpengarna plus minus noll. Jag kan lägga dem på bussen. Buss- och tandläkarkontot. Så länge. Men jag vet inte om jag vill ha matpengar där. Och där är jag så rätt bra med pengar. Jag kollade nu. Jag ska köpa ju biljett idag. Och sen ska jag ner på tisdag. Och sen ska jag ner till Skåne. Ner till Skåne. Jag bor i Skåne för fan. Ner till Malmö. Blir det så jag kan ta på sommarkortet där? Det blir det fan inte. Vi kan åka på sommarbiljetten. Eller vänta, jag ska kolla. Jag kan åka på sommarbiljetten. För jag ska köpa sommarbiljetten efter jag varit hos tandläkaren när jag kommer hem igen. En sån åsis att jag skulle till tandläkaren dagen innan sommarbiljetten. Alltså, så störigt. Så störigt. Nu ska jag göra mig klar och sen ska jag gå 10. Jag skulle precis säga, jag väntar in tiden på bussen. Det går ännu 10 över. Nu ska jag gå. Oh my god. Kan jag trycka av den så? Nu är en 10 över så jag behövde inte gå prick. För jag vill att den ska köra. Så att jag blir stressad så jag ser en buss och så bara. Och jag vet inte hur det är ute heller. Jag har faktiskt inte kollat vädret. Men att jag har kollat pollenprognosen och den är inte jättehög. Men jag känner ju av den. By the way. Jag har 2 tröjor med mig. Jag har faktiskt en BH med mig också. Om ifall att jag blir så varm. Denna ryggsäcken verkar inte vara så att jag blir svettig av den. Jag blir bara svettig från min egen kropp. Jag tror det.
Jag vill ha det till det i alla fall. Det ser ut som en sån grej. Men i alla fall, luftkonditionsgrejsimojs AC. Det hade varit skitbra. Nej, men jag känner mig rätt taggad, men jag kommer nog bli tröttare där vid lunchtid. Jag är nog... Men gud, är nog beredd på det. Faktiskt. Men jag får ta den smällen, och jag får ta den smällen imorgon med att jag kommer och antagligen ligga hela dagen. Men då får det bli så, då får jag ha lite ångest över det. Men jag känner mig nöjd över vad jag har presterat med mina promenader. När jag har fokuserat. Nu tog jag ju promenad för att jag skulle träna. Sen tog jag promenad då i förrgår. Och sen tog jag promenad igår för att jag skulle ner om till min kurator. Och för mig blev det 3 kilometer totalt. 1 kilometer i förrgår när jag kom hem. 1 kilometer till Vuxenhub och 1 kilometer från Vuxenhub och hem. Men de har räknat, eller den appen har räknat ut att det har blivit 4 kilometer totalt. Jag vet inte hur de har räknat. Men jag är nöjd, jag är skitstolt. Nu ska jag gå ner till bussen. Tjosan häsan. Jag är mer eller mindre färdig i stan. Jag har inte varit på möte än. Klockan är ju lunch. Jag har Tivoli-parken bakom mig. Jag kom en person med barnvagn. Jag såg henne långt där framme där. Men jag skulle kunna faktiskt röra på mig. Det skulle jag behöva göra, för jag måste äta och jag måste byta om. Tjosan häsan. Men jag har handlat. Jag har fått beställa hörlurarna faktiskt. De kommer imorgon klockan 5. Det är helt sinnesväg. Han blev själv också väldigt förvånad. Men så ska jag betala sen genom någon annan typ av bank. Jag fattar liksom inte. Jag har redan fått, och jag får göra bolåns. Jag vet inte. Jag får fråga. Se om hon kan hjälpa mig på mötet helt enkelt. Och det var lite jobbigt att gå och filma i stan. Men här har vi massa träd och en park. Och sen har vi bussarna här och tåg framför oss, bakom er. Så ja, nej, men detta var lite sådär. Oj, jag filmar ute. Jag ska äta på tågstationen, jag vet inte var. Jag måste, om jag inte kan betala lurarna idag, så hjälp av på mötet, så vet jag inte riktigt. Ja. Men i alla fall, iCloud fuckar ur så fort en buss kör förbi med den wifi-grejen. Jag hatar det. Jag ska visa grejerna vad jag har köpt. Jag är skitnöjd. Alltså riktigt nöjd. Jag låg en gubbe på en bänk och sov. Jag pratar om en telefon liksom. Oh my god. Så har jag fått min lunch. Jag har gått på toa. Det var stopp i toaletten. Jag skulle säga till dem det. Jag är inne på den här... man kan fråga om bussar och tåg. Jag ser namnet framför mig. Men i alla fall så var där bara 2 kassor öppna, och det var folk. Och det drog ut på tiden, och jag tog ingen sån här kölapp. Jag skulle bara säga till dem toaletten. Och då så kom jag med folk och tog dem här. Så jag drog faktiskt. Jag tänkte jag skiter faktiskt i det. Jag vill inte tränga mig igenom. Så tyvärr. Men i alla fall sitter jag här mitt emot Tivoli-parken och kollar på ungdomar faktiskt. Väldigt mycket ungdomar här. Det är ju skolavslutning och inför val, eller valen kanske redan har varit. Sen studenter var på det och lite så. Så att, men jag tycker om att sitta så här och titta på folk. Men jag vill ha någon ryggstöd. Jag har fått byta om också när jag var på toaletten.
och lite så. Men jag är ju, det är ju lunchtid så det är ju liksom lite så. Faktiskt. Ja, jag kan sitta här en stund och bara vara helt enkelt. Och faktiskt njuta av mina saker som jag har i min ryggsäck utöver hörlurarna. De kommer imorgon. Men jag skulle egentligen ha betalat. Nu är det en buss där borta. Nu vill Alicloud. Ja, det är ett sinnessjukt. Men hörlurarna. På hemsidan stod det att de skulle kosta 1290, så 1 och 3 kan vi säga. Jag exakt likadana hörlurar, någon annan färg, men jag får dem för 999. Alltså, va? Jag ska kolla min mail, se om jag har fått den och se hur jag ska betala dem. Alltså jag är lite skeptisk. Det som jag gick igenom innan det är att jag ska ta bolån. Det är inte det att jag ska betala mina hörlurar. Alltså jag vill inte ta något jäkla bolån. Jag får inte ta bolån. Jag behöver inte ta bolån. Nej, jag vet inte. Jag kollar min mail igen som sagt. Jag har raderat rätt mycket så att om det har kommit ett nytt så ser jag ju lätt det. Det är konstigt väder till denna. Nu kommer de bussajävel igen. Det är konstigt väder. Det är skönt. Det är inte kallt, men det är mulet. Solen är framme. Jättemärkligt. Där kommer någon student med lite Pride-flagga runt höften. Snyggt. Diggar det. Jag har gjort en som en kjol. Hon har bara tunna strumpbyxor under. Jättefint. Men yes. Nej, jag ska kolla min mail och vänta in tiden helt enkelt och bara sitta här och bara vara. Tjenixen! Oh my god. Jag filmade ute idag. Shit, 2 gånger vill jag ha det till. Halleluja moment. Alltså seriöst. Jag tyckte att jag shoppade loss. Alltså seriöst. Men som vanligt känns det som att det är fruktansvärt lite och annat. Men jag har ju de här hörlurarna. Jag frågar ju henne om det mejlet jag fick. Hon sa det att jag ska inte. Jag har ju gått men jag har inte registrerat. Jag tog bort det. Så jag ska hämta ut mina lurar imorgon. Och det var någonting med sms. Men jag har inte fått det smset än. Så jag tror att det har någonting. Jag kommer inte ihåg om man sa någonting om någon faktura. Jag kommer inte ihåg. Jag ville bara ha lurarna. Men som jag sa också att nästa gång jag ska göra så här ska jag gå genom butiken. Så jag hämtar ut dem där. Oavsett om jag har något ärende eller inte ner till. Jag tror att mina grannar klagar lite över att jag pratar så här. För här ekar fortfarande väldigt mycket. Nu fick jag ett meddelande bara för det. Kjell & Company. Oh my god. Shit, vad fett. Jäklar vad fett. Jag måste kolla det. Jädrans för lång tid det kunde ta. Alltså man är ju också tomma mitt i handen. Seriöst. Nej. Men det gäller, för mig gäller det i alla fall att ta det lugnt, trycka långsamt. Nu fick jag faktiskt ladda ner en extra app, den här Klarna. För det gick igenom den. Men det kostar mig ingenting att ladda ner den utöver den gigabyten eller whatever. Ni fattar. Så liksom, ja. Jag har i alla fall betalat och signerat. Jag har inte dragit det än. Där är för mycket pengar. Jag vill bara veta hur mycket pengar jag har på mitt konto när jag har handlat, jag har blippat eller kört in kortet i whatever stuff. Jag vill bara veta liksom vad mitt saldo är. Sen kan jag liksom så här. Men i alla fall. Hörlurarna mer eller mindre done. Jag ska hämta ut dem imorgon. Det står faktiskt 20:05. Jag hoppas att det kommer
lite tidigare. Det får de absolut göra. För jag känner lite så att jag kommer ju hämta ut dem imorgon. Jag vill ju bara köra igång dem och prova dem och liksom kolla igenom. Men i alla fall se hur snygga de är i verkligheten. Och jag fick ju dem billiga också. Jag är nöjd. Och det är samma, det är 2 olika färger och som sagt jag fick det billigare. Så liksom, why not? Det var från Kjell & Company. Jag skulle inte kolla på klockor också, men jag var så inne i mina och det var det viktigaste. Jag har nya träningshörlurar. Och det måste de ju vara, för de kostar ändå 1000 spänn. De kostat, vad var det han sa? Över 2000 har de kostat. Så jag vet faktiskt inte varför de har gått ner i pris. Men i alla fall, jag var på Kjell & Company. Nej, jo, det var ju det jag sa. Clas Ohlson. Jag förväxlar de 2 nu. Den här, det är en... Jag vill inte visa priset för de var alldeles för dyra egentligen. Jag köpte 2 likadana naturligtvis. Det är pennhållare med gummiband som man kan sätta på sitt block. Så ska den hålla pennorna helt enkelt. Alltså... Jag tyckte det var en bra idé. Jag tyckte faktiskt det. Men de var egentligen alldeles för dyra. Och sen var jag ju så dum i huvudet. Egentligen. Så jag köper ju block på Kjell & Company. För jag hade ju hittat där. Och tänker inte på att de har på Tiger. Så jag slösar ju... Står det priset på den här? Nej, jag är faktiskt rätt tacksam. Men det är A5. Jag älskar ju A4 egentligen. Men jag kan inte skriva i dem. De är för små. Jag skriver alldeles för mycket. Och det gör mig ingenting att jag har slösat pengar på den här. För den var jättefin. Där är faktiskt kvittot. Jag kommer inte säga vad boken kostade. Där ja. Nej, faktiskt inte. Jag vann nästan på det. Om jag vill minnas rätt. Jag måste faktiskt spara detta kvittot. Och så ska jag kolla igen på... vad heter det? På Tiger. Och jämföra. Och denna var riktigt... Det var en vanlig skrivbok. Men den är jättefin. Den är neutral. Den är liksom... Inte massa krusiduller och skit och mörk på. Det behövs inte när jag bara ska skriva mina berättelser i den. Så ja, jag är jättenöjd. Och sen blev det Tiger. Och jag köpte mig en till likadan. Alltså jag var tvungen. Den andra är ju hemma hos mamma nu. Och jag är faktiskt inne på att köpa en till semestern. Nu måste jag nog lägga locket på lite när det gäller shoppande. Men jag har pengar i. Det är liksom ingen med kredit och ingenting överhuvudtaget. Nej. Och sen köpte jag en sladd till den också naturligtvis. Samtidigt. Nu är inte sladden i, men jag tog den som jag kände var mest lämpad till själva powerbanken. Och jag har redan använt min powerbank. Jag behövde faktiskt ladda den under tiden jag var på mötet. Och jag kommer till mötet också. Sen hittar jag faktiskt breda kammar till mitt hår. Nu kan jag inte inviga en fast jag skulle vilja det. För den är faktiskt lite så. Kommer du ta sönder mitt hår nu bara för det? Jag vill ha bredare kam. För att jag har mitt volym. Så jag tänker så här. Jag fixar håret för torka så mycket som möjligt själv. Sen fönar jag det som vanligt. Sätter i torrschampo. Sen kammar jag ut det med en av de här. Jag köpte 2 stycken för de var så pass billiga. Jag kommer nog köpa fler. En ska ner i ryggsäcken och en ska in i badrummet. Och sen kommer jag som sagt köpa, för de var ju jättesnygga så det var inte plast den här gången. Jag vet inte, bambus. Jag sa inte att den används sen tidigare, för den hade ju ändå 2 knäppe på sig. Och sen köpte jag nya filar. Jag behöver grova filar. Jag behöver
lite lättsammare filar också. Jag frågade om de hade det, men nej. De hade bara såna kit med en nagelsax, nagelfil, pincetter, ja, you name it. Men jag har en sån liten lättare fil här, och sen har jag ju en sån som har många. Men den som är hårdast, grovast, den är så använd. Så där finns inte mer på den. Den gör ingenting. Gör ingen funktion överhuvudtaget. Det var faktiskt från Tiger. Jag var inom Stadium innan jag gick till Tiger. Och hittar den här. Alltså det är en flaska på 50 centiliter. En halv liter. Jag har inte mätt det nu. Jag ska göra det. Med sugrör. Mitt problem är ju nu. Det är inte silikon. Jag tycker den är för hård att dricka ur. Den är inte god att dricka ur egentligen. Så jag har verkligen slösat pengar på den här. Men jag tyckte den var så jädrans fin färg. Alltså seriöst. Den är ju mycket det här 24 timmars flaskan kan man ju säga. 24/7. Fast jag tycker ju de är för stora. Tycker ju inte om dem. Och sen tycker jag bättre om att dricka så här med flaska nu under sommaren. Jag kommer ju säkert att ha de andra vattenflaskorna också. Men så fyller jag på denna, för denna är bättre. Jag gör inte smuttar på den. Och den var rätt skön att hålla i också. Men det var jävligt snygg färg. Alltså jag känner liksom, jag har pengar, jag vill unna mig. Ja, ingenting går på kredit, ingenting, alltså nej. Jo, nej, så var mötet. Hon skulle skicka sms om mötet, men hon glömmer ju detta. Nu måste jag titta här. Men ja, i alla fall, vi möts där vi sa. Och strax innan hon kommer, jag står ju och väntar, vi skulle mötas där 1, jag tänker 1:15. Alltså jag får skylla mig själv, men jag var i stan, jag var inte sen. Kan jag ta sådana den där? Nej, så jag står och väntar mitt emot kyrkan nere i stan, vid tågstationen bakom mig. Där vi sa att vi skulle mötas helt enkelt. Och sen kommer faktiskt cyklande där runt vid 1-tiden. Och strax innan dess så har ju kyrkgärdans dragit igång de här, de heter klockorna. Så jag började ju, tårarna rann ju. Jag tänkte på min morbror som gick bort nu för, blir det 2 år sedan nu. Men den begravningen när han gick bort, det var nu den värsta begravningen jag varit med om. Och jag har varit med på mormor och morfar. Det är de jag kommer ihåg. Så nu min morbror då. Åh gud, ja, jag behövde verkligen kamma ut mitt hår. Och den var faktiskt riktigt skön också. Ja, men denna blir nog riktigt bra. Både ha här och ha med sig. Det var inte så jättebra att kanske kamma ut här i stora rummet. Och det börjar faktiskt att regna. Det duggar lite när jag står och väntar. I och med att jag är för tidig. Den ska vi ha i berg. Men jag tyckte om den väldigt mycket. Och står och under något tak. Whatever stuff. Så jag har Expresso har i ryggen. Så jag står där och väntar in. Och sen kommer hon och så kommer hon cyklande som cyklar förbi mig. Och jag såg att det var hon, men jag vågar ändå inte för det kan vara en dubbelgångare. Men hon ser mig sen. Och så, vad är det här för någonting med regnet? Och så, ja, det är bara ditt fel. Det är du som kommer med det här regnet.
Och det är jättekul när man kan skoja lite så lätt faktiskt. Det är rätt skönt. Och sen gick vi där i gängen att hon kunde faktiskt tagit bilen. Men bilen var faktiskt upptagen. Så vi hade inget val. Så min jacka har jag hängt upp. Gjorde det mer eller mindre först när jag kom hem. Den var genomsurt på denna delen av sidan. För jag höll paraplyet så här för att vi skulle gå under den båda två. Så jag blev ju blöt på halva. Och hon var faktiskt lite kortare än vad jag var. Eller så hukade hon sig. Jag vet faktiskt inte. Men i alla fall så mina skor blev fuktiga / blöta. De fick stå och torka lite. Och jag tryckte faktiskt i... tryckte i papper faktiskt. Tänkte kommunen får fanta mig ta det. Det sa jag också om Burlövs kommun. Whatever. Och sen... ja. Och sen när vi sitter och pratar lite allmänt. Jag sa till henne när vi var där i stan. Jag har shoppat lite och så sa jag till henne. Vet du vad en powerbank är för något? Nej. Så förklarade jag det för henne och liksom, gud vad smidigt, för hon pendlade själv nämligen också. Så visar jag henne den som jag köpt nu och så jag rekommenderar den så jävligt starkt. Jag gör faktiskt att den är skön. Den är faktiskt det. Den är smidig, den är liksom, och sen är det, jag sa nog 800 watt, men det är 8000. Jag hade ju den här. Jag frågar henne. 8000. Det är 3 nollor efter 8. Då står ju MAH. Det måste vara watt. Och sen är det solceller. Men jag sa det, jag fattar mig inte på solcellerna. Jag gör faktiskt inte det. För jag kan inte lägga den jämte till. Jag ska inte lägga den direkt i solen. Men jämte till. Och den laddar liksom inte. Jag blev dödbesviken. Men jag tycker bara om helheten. Jag tycker om det slim. Liksom så. Och nu ska jag inte lägga den i mammas bil. Mamma gömde den lite lätt liksom för att den inte skulle ligga direkt i solen. Så här är sladden. Jag ska kolla min bank igen, se om de har tagit pengarna. Och lite så. Plocka undan lite här. Det blir chicken nuggets till middag för jag orkar faktiskt inte fixa med något annat. Och jag liksom hade bestämt mig för det. Och en jädrans tur att det fanns chicken nuggets. Det var nog 5 med den jag tog i deras egen. För de har bytt namn. Så det gamla sortimentet ska ut. Liksom. Det ska bort. Så de säljer ut det nu. Jag vet inte om jag fick den billigare eller vad. Men ja, den fick också läggas ner i frysen. Och sen ska jag ju naturligtvis inviga den. Jag ska mäta med decilitermått. Jag tyckte att nej, alltså den kommer bli min bebis. Alltså gud. Det kan bli så att jag köper en till på tisdag. Om det är så att den blir svart eller om den blir i vad det nu är för färg. Guldrosé. Alltså liksom. Och den är ändå rätt skön att hålla i här faktiskt. För den är rätt bred. Den var okej att hålla i här. Det är inte världens skönaste så. Absolut inte. Men den på 24 timmars deras egna. Den var rätt smal. Alltså där kunde man bara hålla med 2. Här kan man ju ändå hålla rejält med 4 liksom. Och det gör jättemycket. Det gör faktiskt jättemycket. Det låter kanske inte så. Men ja. Så, men jag ska mäta med den också. Jag tror att jag ska mäta upp hit. Till halsen. Så att halsen ska vara liksom. Vara clean liksom. Jag vet inte. Sugrör, det är jättegulligt. Om nu ett sugrör kan vara gulligt. Det är lite så. Ja, men upp till dit skulle jag kunna mäta. Mäta först 5 deciliter innan
Det har jag lite svårt för. När det gnisslar så. Men i någonting, 5 och sen bara hälla och sen blir det översvämning. Det står faktiskt 500 här. Och 500 är en halv liter ju. Så liksom, men de hade ju större, men det blir tyngre. Alltså jag vill ha denna storleken. För att den är bra. Och ha med sig i ryggsäcken. Och denna var, om det är 5 i den, så är denna ännu bättre att ha med sig. För den är lite mindre kompaktare istället för avlång. Och sen, jag kanske har hittat min vattenflaska ändå. Fast jag inte tycker om sugröret. Eller truten. Truten tycker jag inte om. Det är truten jag inte tycker om. Så. Nu har jag pratat i 20 minuter. Men det är faktiskt lite så jag kan snabbspola. Faktiskt. Ja, nu också. Ska jag kolla mitt konto och se om där fattas ungefär 1000 kronor. Jag vet ut mina lurar imorgon. Herrejädrans. Godnatt och så gott, så jag faktiskt redan för jag är rätt mör i huvudet nu.